No money. Hey, okay. Look. Money. Hey. Hey, man. SCCR. Snigdha and Shobhan Sihar. Yeah. Så, jag fick min biljett. Men det var inte det enklaste, skulle ni veta. Men ja, eller enkelt var det ju, men vi såg ju hur barnen bara sprang efter mig om pengar. Så det var första gången det hände i Bangladesh faktiskt. Så blev det... Men de fick inga pengar. Polisen kom och tog dem, tror jag. Ah, ja. Jag åker imorgon istället. Så får jag se mer av landet. Så bokar jag ett hotell här. Så får vi se. Då får vi uppleva den här kvällen. Den här staden är ikväll också. Så ja. En natt i Kulna. Sen åker jag till Dhaka imorgon. Ja. Det blir bra. Men jag vet inte hur jag ska hitta rätt spår imorgon då, men det... Då har jag checkat in på mitt hotell. Eller hotell och hotell. Det ska ni få ni se snart hur jag bor. Hotellrum är det. Men ingången är lite suspekt, så ja. Men här är vi vid något sådär badställe mitt i stan i Kulna, Bangladesh. Så ja, vad ska jag göra resten av dagen? Ingenting typ. Hem, ladda inför tågresan imorgon. Tror jag kommer att typ ta 8 timmar. Så det tyckte jag ska göra, men ja. Nu så har jag kommit till mitt boende är. Jag ska visa er hur vart ingången är. Och ja, hur det egentligen ser ut här på mitt hotell. Så ja, hello. So, the number 4, yeah, no. So, here is my hotel. Yeah, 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 yeah. Okay. So, yeah. Good evening, sir. So, yeah. So, kommer vi in här i ett garage. Här vi heter det nu. Och han försöker guida mig att nummer 4. Nu vet jag att det är nummer 4. Så ja, här tar vi en hiss upp till nummer 4. Och det här boendet betalar jag 200, typ 200 spänn per natt. Men utan frukost, för frukosten var för tid, för sent. Det är ramadan här, så de äter frukost mycket senare än vad jag vill göra. Så ja, så blev utan frukost, 200 spänn, hotellrum utan frukost. Men jag ska visa er hur det ser ut här i mitt kära hotellrum. Så häng med. Thank you. Så ja. Så då bor jag. Så här ser det ut. Ganska enkelt. Men väldigt stort. Så här och här. Här då. Ja, vilket var mitt rum då? Du har gått ett va? Tills van? Oh ja, everything you think. Det var flummigt. Ja, men i alla fall så här ser det ut. Ja, det får jag för 200 spänn. Lite mer än 200 spänn. För natt, för en natt då. Ja. Jag har köpt lite snacks. Jag köpte en glass faktiskt. En glass. Och sen har jag köpt en cola. Max cola. Och en fake Oreo. Cremo. Så ja, det blir min kväll här i Kulna. Så vi ses imorgon.
I den här vloggen helt enkelt ses vi. Så ja, ni får önska mig god natt i kommentarsfältet, så ses vi om någon sekund bara i nästa segment. Ja, god natt. God morgon, god morgon. Då är jag tillbaka här i Kungna på tågstationen. Klockan är typ 8:30 och mitt tåg går klockan 9. Och det här är vad jag har jobbat med. Förstår, kan ju inte bangeli riktigt, så vi får se hur det går. Men vi ska försöka hitta tåget nu i alla fall. Och jag har ju min biljett här sedan tidigare. Så hamnar på något väntrum här. Snickers. Lite vatten. Och lite chips. Det blir min frukost. Näringsrikt och bra. Så ja, vi ser hur det går. Jag tror jag har hittat vart jag ska i fall. Så vi väntar här lite. Så får vi se om vi kan hitta. Tåget har jag hittat. Men jag ska se om jag kan hitta min plats också. Så det här blir spännande. Första tågresan i Bangladesh. Då har jag testat alla färdmedel. Båt. Flyg. Jag flög in. Och buss. Och tåget då. Så ja, häng med. Så kör vi en tågresa. Avslutar vi den här vloggen med lite tåg. Det gillar vi på kanalen. Tåg. Ja. Hello. Chess, two number, come next again. Next. Fast. Tror du har hittat rätt? Jag vet inte, men vi får se. Jag tror jag ska sitta här egentligen. Men ja, vi får se. 11. Ja. Vi får se. Om det är någon som ser till mig. Men ja. Jag är på tåget eller vad? Det är bra. Jag har fått lite vänner här. Väldigt populär. Så. Hello, to the camera. Hello. Så ja, de sitter bara och glor på mig. Typ. Men ja. Så kan det vara ibland. Här har vi en till. Hello! Så, ja. Ja. Det är lite kul. Ja. Hej då. Det är Andreas Reseslund. Andreas Reseslund. Ja, Andreas Reseslund. Andreas Reseslund. Slump. I will show you on the phone. Service. Oh, nice. Anything else you want to say? Halsa Bengali. Halsa Bengali. Halsa Bengali, Sweden. Halsa Bengali, Sweden. Oh, nice.
Halsa Bengali Suida. Halsa Bengali Suida. Now you will be famous on YouTube in Sweden. YouTube is Sweden. You will be famous. You guys will be famous in Sweden. I can show my video on YouTube service. Yes. Bye bye. Bye bye. Have a nice night. Bye. Bye. Bye bye. Tillbaka i Dacka. Den här tågresan tog mig 11 timmar. Jag trodde aldrig jag skulle komma fram. Ett tag så trodde jag att jag var på fel tåg till och med. Men det var jag ju inte. Men ja, tåg. Så ja, jag har väl fått uppleva Bangladesh. Skulle jag ju nog säga. Så... ja, jag kanske får ut en till video från Bangladesh. Men jag avslutar denna videon på Dhakas tågstation i Bangladesh. Så ses vi i nästa video. Då kanske jag är kvar i Dhaka. Eller så har jag åkt till ett annat land. Vi får se. Jag vet att jag inte kommer att vara kvar här så länge till eller väl. Så... ja, vi ses i nästa video. Så glöm inte vart ni hittar mig, Andreas Reseström på YouTube. Ja.